Tjena som anser Terios. Och välkommen till Survival Games. Vi kör Survival Games på en map som jag aldrig har kört förut. Ser intressant ut. Ska vi se vad vi kan få tag i. En hjälm. Bättre än inget. Oj, jag laggar. Jag har precis startat upp datorn. Men herregud vad det laggar. Ja. Oh shit. Han var ju dum i huvudet. Han försökte lite testa mig. Försök bara. Så är det fredag. Snart helg. Så det är sjukt bra. Jag kommer försöka ladda upp minst 3 videos den här helgen. Minst. Så. Ja. Det här blir en av dem. Så det är typ 2 kvar. Men jag kommer försöka göra fler. Det kommer förmodligen. Jag lovar inget. Men det kommer förmodligen komma fler än 3. Så. Ja. Ska se här. Jag funderar också på att skaffa ett schema. Eftersom jag väldigt oregelbundet lägger ut videos. Det är liksom. Någon video lite då. Ibland är det en vecka emellan. Ibland är det en dag emellan. Känns liksom inte stabilt. Känns aldrig som det kommer gå bra på YouTube ifall man håller på så. Så jag funderar på att skaffa ett schema. Ja. Jag har slutat på en aktivitet. Fast jag har börjat på en annan. Så jag har ingen mer tid än vad jag hade förut. Så ja. I alla fall här kommer det bli en sån här skit win igen. The Chain, Helmet och Wooden Axe, så vinner jag. Om ni såg förra. Den winnen var nog den bästa jag fått faktiskt. Men det finns inget. Fan är för jävla map. Det finns ju ingenting. Om man inte får någonting i början på den här så är det nästan omöjligt att komma vidare ju. Och jag vet att jag har sagt det här flera gånger, men jag ska försöka fixa min alligator idag. Jag tror jag har listat ut hur man kan göra det. Oh! Och då kommer jag lägga ut, jag har bestämt, i alla fall ett spel jag ska spela. Spring är ett av dem! Jag ska spela Skate 3 och GTA 5. Det är de jag har bestämt hittills. Ifall du vill ha något mer spel så kommentera gärna. Jag kan inte spela Titanfall. Det finns bara till PC och Xbox. Och min upplevelse av FPS-spel på dator har inte varit de bästa. Så jag kommer förmodligen inte köpa Titanfall. Tyvärr. Det ser ut som ett sjukrumsspel. Jag hade självklart köpt ifall det var till PS3. Men så är det inte. Jag åker mig fortfarande. Nope. Nu vet jag i alla fall att jag måste göra någonting åt mitt läge. Wow! Det läget eskalerade fort. Okej, det där läget var en av de värsta lagen jag haft. Men jag tror inte de bryr sig om mig längre. De vill nog bara inte att jag skulle inkräkta på deras territorium. Deras territorium är den där grottan i hela jävla mappen. De är dumma i huvudet. I alla fall, då har vi ju en båt. Och det är typ det, så vi går ut i den. Jag lovar att det är några pirater där på som har det som sitter i turen. Så han kommer på att ladda kanonerna och skjuta av mitt huvud. Men vi gör det ändå, för. Ja. Varför inte? Man behöver inget huvud för att leva. Vem säger det? Där är en jämlik kista. Jämlig kista. Min Sverige är för bra idag. Ska ta mig till den jämliga kistan. Nej! Jag sprintade istället för att snika. Inte det smartaste barnet som ni märker. Skojar ni? Kan jag inte sända det här blocket då? Snälla säger jag. Men hur fan ska man få den då? Det är bara en
en fail i deras byggande. Okej, vart är piraterna? Kanske inte är några pirater här på. Men jag tror jag såg en name tag faktiskt. Wow! Jag hörde någon. Fuck. Jag behöver en catchphrase. Hjälp mig, hjälp mig. Nej, bjudet Harry! Där har vi det. Vi ska bort här. Ah! Oh shit! Ner i vattnet! Det är jävla torped! Det här kommer inte gå bra. In mot mitten, fast det är dumt. Det är någons territorium. Hjälp mig, hjälp mig. Yes, thanks. Det var ju inte illa. Nu jävlar. Hur fan, vilken tur att jag kollade igenom alla. Det är fortfarande inte tillräckligt bra. Ja. Alltså, har ni tänkt på hur jävla löjlig jag ser ut egentligen? Gud, ah! Ah, där du går. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Det var sjukt roligt att spela in. Kommentera ifall ni vill ha mer. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!